jag vill presentera vår fantastiska vän Skutt. Här är en bil han övningskör på rulla med sin indianska från 1928. Den 30 oktober 19 besökte vi Ulf Nylén i Bohuslän. Han är en man som förverkligar sina drömmar och mål. Han har nu renoverat och byggt upp en motordrom i sin trädgård för att bli dödsryttare på sin indian. Idag ska han testa tunnan för första gången och då gör han det på en enhjuling. Häng med så får ni se. Så detta är första provkörningen då på tunnan. Och att man första gången provar och var lite orolig för de här skarvarna. Att de skulle... Men det verkar helt okej, så att... Det verkar funka rätt så bra. Det funkar jättebra! Shit! Wow! Här är balansträning och allt. Ja, det verkar gå bra. Ja, vilket datum är det idag nu? Du är klar här. Den är rest den 6 oktober. 6 oktober var den klar? 2019. Herregud. Och hur lång tid har du jobbat med den, Skutt? 1 år, nästan. 1 år, ja. Och det är 2 år sedan vi har alla planen och grejer, men jag har på 1 år. Men själva tunnan är 1 års ja, arbete? Ja, 1 år kan man säga när vi vill. Och nu återstår det ju mer läktare och sånt. Men nu ska vi täcka för vintern och fortsätta. Så, ja. Så får vi börja träna. Ja, det ska vara tak på och så ska kanten för att komma upp ja, med... Ja, den ska vara upp. Och vi ska skötta på utsidan och läktare och tält och grejer. Och tält, ja. Vi kör på. Ja, och nu vilken motorcykel du ska köra med din Scout? Din Scout 101. 101 ska du köra med. Mm. Ja. Men du har inte kört förut i tunneln? Ja, men ja, men det har gått ramlat lite, brutit lite armar och lite grejer. Så vi får göra ett nytt försök. Ja, det är fantastiskt. Och det är bra med träning med enhjulning innan också. Ja, det verkar ju funka. Så det är första testet nu att det här golvsektionen och det fungerar. Ja, för att det inte skulle kännas för mycket glapp mellan sektionerna. Ja, det här svikt och sånt. Men det verkar, det har gått upp lite fukt och sånt. Men det verkar söka sig så. Det kommer. Men sen när man ska börja köra tunnar så kör man först ett varv ner på marken och sen... Man kommer upp i full fart som man tycker. Och sen om man kör upp på 45 grader så kör man så fort så att man inte kan nästan hålla kvar den. Och då börjar det studsa upp och sen går man upp på väggen och tystnar allting. Vad menar du med studsa upp? Är det sånt? Man kör så fort så att den börjar dra då. Det drar, det är kraften. Så börjar du halva och sen när du drar på, de som kan den kör ju bara ett varv och så rakt upp. Då. Rakt upp, ja. Och det här märket du har längst upp där? Det är väl bra att veta när man är då att man börjar nå toppen på tunnan. Så det är yrseltecken det här uppe? Ja, kanske kallar det. Och vad ska du kalla din tunna? Det vet vi, inte än. Vi vet, vi avvaktar. Vi avvaktar, vi är så för förslag. Ja. Men förhoppningsvis så kan vi se det i action nästa år. Det hoppas jag. Till sommaren. Ja, ja. Det hoppas jag. Sommaren 2020 så är vi på slutet på sommaren ska vi nå ordning på det här. Fantastiskt. Tusen tack Skutt. Ja, tack. Alla våra Skutt. Vad ska vi se ett varv till? Ja, nu drar ju nyhjulingen nu. Skutt Racing. Woo! Här är första träningsrundan i tunnan. Vi ser att han har balans. Hej Skutt! We love you! Men det ska bli färg inuti här också. Nej, inget färg. Bara linjer. Bara linjer. Den linjen ska jag måla med golvfärg. Men den maskerar inne här. Och aha. Ingen färg? Nej, det ska vara så här för det blir grått då. Aha. Det blir glatt av färg. Okay. Ja, det kan bli, man vet inte, det är samma ingen behandling utan det är... Alltså ingen olja eller någonting. Nej, på nu? Det är klart. Ja, det är klart nu. Så man kör på detta. Sen stänker ju motorcyklarna olja ibland så man får tvätta rent. Ja, då får du tvätta rent, okej. Okay. Ja, så det är det man gör istället, man får tvätta rent ibland. Om det har läckt med virusväntlar på, för det blir ju glatt så att det gäller att passa. Och sådana skruv som sånt här ramlar, där har vi en skruvar nu, det är också det här. Det som är skruven inte så farliga, men spikerna kan gå ut så man får passa, man kollar mellan körningar. Då går man alltid igenom väggarna så ser sig inte. Efteråt då? Ja, efteråt och kollar för nästa körning. Så att... För det vibrerar så pass, det är ju en kraft på väggen, det är ju tungt. Ja, det smäller ju över och bråkar. Ja. Och man måste ha säkerhetstänk. Ja. Det var lejon för en tid med lejon.
lejonet på också. Förr hade man lejon. Ja, många hade lejon. Det var Clyde Rollings som var med. Han berättade att det ska vara mycket bättre med lejon. Och för mer kvinnor och mer pengar i lejon. De körde alltid lejon. De har inte riktigt de reglerna vi har idag. Han har inte riktigt problemen. Det har inte han sett. Så om ni ska ha mer pengar och mer kvinnor, då ska du skaffa ett lejon. Tre lejonen, vet du. Ja, det är nog lite svårt i dagens läge, tyvärr. Jag tror du kan se helt frusen. Ja. Där är lejonluckan. Då hade de väl bur här på. Förr hade de en bur bakom och så ja, var det med jag tror det. Jag vet inte vad de säger så. De säger så. Och så lurar de in lejonen här i den lilla tunnan här. Ja. Eller hålet. Det ser lite tåret ut för ett stort lejon. Ja, det räcker huvudet. Vad sa du? Ja, det räcker huvudet går in. För de är inte så, det blir stora katter i sådana hål. Jaha. Jag tror det. Bara huvudet går in genom hålet så kommer resten av lejonet in. Ja. Det var den som hade ju grejat på någon som sa det. Ja. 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 Med inbjudningen så går det med allt. Så det funkar ju bra. Det här kommer ju aldrig att göra stora inbjudningar. Så kommer det aldrig att göra stannas.